Mums ir jābūt kā vienotam vesām, ja? И в этом случае хорошо, если мужики могут идти вместе. Мы сейчас идем. Я. Да, вот твоя. Согласен, это тоже, да? Tā ir brīdlā sēkšana. Tas ir vaļā, ir jau zināms, ka ir vaļā. Tāpēc tas ir kliestot sēkšanā. Jā. Cīt tev. Un pēc tam nepazūd, mātiņ, jo mums kopā vēl jāsurunā. Šis tas, ja tur būs neaizskrien ātrāk. O, es gadu spēc nesēkšanā. Nu, sēkšanā. Jā, tā ir. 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 Jā, tā Ejam kopā, mēs esam arī tur priek. Mēs domājam, ka kopā ne kopā. Tā, lai viss to jūsu kamerā ielē mirkšanas, jā? Es nesapu, tu gribi tā būt dabu vai negribi? Atdabsim. Jā, jā, es jau zinu, kā tu esi strādājis daudzus mēnešus. Tā viss ir protot. Hei! Bet viņi ir. Ka viena pat ir, viņa kā arī ar. Jā, tu palīgā, tā ir viņa. Man arī sista lodā. Ok. Men viņa träffa dig just, Anna. Jaha, jag är på väg till ett möte precis. Men en minut bara. Ja, absolut. För jag ville bara visa dig våra arbetskrafter. Martin, jag tar tur. Det är en minut lag. Det är Martin. Han kan skogsarbeten. Han har gjort stora skogsarbeten. Och det är... Hej, Anna. Han kan leda arbeten. Och det är de svenska tjejerna som... Hej, Anna. Jag kan administrera det här med, vi behöver hitta de här människor som ska köpa upp. Jaha, och ja. Det är så här, vi har ett avtal kommunen med ett arboristföretag. Med vadå? Med ett arboristföretag, alltså de som tar ner träden. Och det är de som sköter allt sånt. Ja. Men så de att, har ju gjort, begått brott där på de här träden. Som är verkligen sakrala träd. Ja, men det är inte ritualet. Brott, utan det har... Vi betraktar det som brott. De har förstört kulturmiljö för felningar. Och det var ju centrala platsen. Ja, jag hör vad du säger. Men vi måste kunna vi kommer ju då att skriva till kommunen. Och vi kommer ansöka om att bedriva de här arbetena. Ja, det. Och vi har presenterat till dig, vår ledarteam. Och vår gudarna var med oss. Tack så mycket, Anna. Ja, vi hörs igen. Ha det gott. Hej. Un pilnīgi, Dievs, bija visi salicis, redzi? Vai mīnūtas vienāk un vienāk? Well, they have hired a different team. Now Mama's gonna call the commune and ask for them to hire us. But because she feels that they won't do the proper job. Esmu šokā, cik kolosāls tas sanāca. Tas vienkārši šokā, kā Dievs visu salika. Un reklī mūsu mājas izvēlēties, kur jūs gribat dzīvot. Viņi ir atvēruši?
Класс. В каком доме вы желаете жить, думаете? Да? Не, не. Не, я сам. Не, ну вы чушь, я не стал добыть вас дзейвоклы. Не. Не? Tu var paņemt 400 dzīvokli. Es negribu to darīt. Es gribu vienu pati savu dzīvokli. Jā? Bet vienalga. Es neesmu tāda kā tu, kas griba visiem draudzēties. Labi, labi. Labi, labi, metiņi. Dari kā tu gribi. Ну, конечно, мы все уже сделали. Видите, как это все прокрутилось? Просто изумительно, быстро и прекрасно. Все произошло. Они даже ждали нас на улице. Это была некая администрация, да? Она ответственная. Она виновная тоже. При том, что они там срезали неправильно. Un Liliāna iet. Jā, iet pie Liliānas parunā. Iedu atslēgu. Man nav, atmetējuši. Oh, arī aiz glīdzi. Atslēgu, tu ir, jā? Jā. Nē, jūs ejat mājās, tad jūs pie Liliānas. Ko? Es iešu pie Liliānas. Jūs ejat mājās. Atslēgu. Atslēgu viņam durvis. Jā, atslēgu. Hei, Liliāna. Sā? Ja, vi var i... Vi träffade Anna Skog. Ja. Som är ansvarig för jordgravfältet. Du vet, hon är, som är antikvarier och... Asså? Arkivarier. Jaha. Varför är vi ansvariga? Vi håller på hela dagen. Nej, nej, vi ska ta över skogsarbeten där. Ja. Ska du gå ut och löpa? Nej, jag ska gå ut och fixa dona grejer. Idag igen? Oh ja, jag rör på mig mer än du anar. Du var ju det igår. Ja, men det är andra saker. Rullar hela tiden. Men det håller i sig kärleken. Ja, tjena. Nej, verkligen. Är säger på tronan. Är han inte hemma idag? Jo då. Martin. Ja. Vi var precis dit och försökte få över, ta över och rensa skogen. Får ni det? Ja, men vi kan jo då, vi kommer få det. För de har begått brott där. Va? De har skurit, de har skärit ner det vackraste björkparet. Var de? När de rensade. Det är som har gjort det då? Och deras entreprenörer. Men så vill de inte göra. Ja, precis. Så. Vad ska det bli? För de kan inte det. De kan inte... De betraktar det som ett gravfält istället för ett levande hednisk miljö där man ska kunna... Men varför måste de hugga ner för då? Vad ska det bli där då? Jag tror att de håller på helt enkelt med sabotage. Så gör de. För det är ju... För... För de inte omvandrar kyrkorna. Mm. Det är ju ett hot. Är det? Det är ju urfolk. Ja, det är ju det. Ställe. Ja, så ja. De vill ju förstöra det. Så att det inte blir kraftfullt. Hur kom ni på det då? Att ni gick ni där och tittade där? Eller? Oh ja. Så det är ingen som har ringt till er och sagt att de håller på där? Nej, de gjorde det i våras. Jaså. Nu har de inte kommit igång riktigt. Har de inte? Och vi ska ta över. Vi håller på nu med att ta över det. Uh-huh. För att det ska inte vara så här. Ja. Uh-huh. Jaha.
ska ni sätta staket och där runt om då? Nej. Inte. Nej, det är så ju folk vet om att det är ett avtalsarbete. Så ni får jobba allihopa för det där. Ja. Så du är engagerad och länsstyrelsen har ju avsatt 200 000 där. Ja. Ja, plus att man får ju, man kan ju sälja virket och få stora inkomster. Och det de har inte fixat. De förra året, de fick hela det här virket och de bara, det bara försvann. Nej. Det blev ingen inkomst av det. Nej. Så det är ju maffia helt enkelt. Men om träden ramlar kull, då får ni ta hand om det då och sälja det då, eller? Vi får se, men vi håller på nu att just betrakta det pågår brottslig verksamhet där. Att de förstör istället för att vårda. Nej, ska och, inte och att vi ska ta reda på det. Varför skriver de inte om det i tidningen för då? Tidningen? Det är ju maffians propaganda, inte i den tidning där vi kan skriva någonting. När de höll på att slänga ut mig ur lägenheten, jag ringde dem och berättade, de skrev ingenting om det. Varför gjorde de inte det för då? Därför att det är maffians tidning, det är inte någon fristående. Ska det bli några nya grannar i vårt hus då? Jag vet inte. Den som är oman för mig, de har ju 20 kvinnor, eller har de inte det? Jaså, turkarna menar du? Var de turkar? Det är turkiska familjen, eller? Ja, med tre flickor. Aha. Nej, det är ju tomt. Det är ju, eller ska han sälja sin lägenhet till och hyra ut den? Det men hur mår du då? Det knallar och går. Man åker in och ut på sjukhusen. Hjärtat. Hur är det med era barn då? Är det bra med ut? Ja, men du ser det. Jag har ju fått igång dem allihopa nu. Med ut också? Ja, visst. Har hon någon verksamhet som slipper att sitta inne? Och jag försöker ju få det här. Det skulle vara perfekt. Men sen tänkte jag på, hur är det med dina söner? Jo, det är ju. Han är ju nygift, du vet ju va? Micke. Han är ju gift med en sökbarnsman. De bor i Västerhaning och så Niklas bor i Falun och så Jonas hemma. Han jobbar. Jaha. Så det är fullt upp med alltihopa. Ja. Jag tänkte, vad går med katterna då? Jag brukar prata med dem där, går ut och ger fåglarna mat. Jag sa att de skulle komma till mig när hon satt på fönsterbrädan utanför ditt rum där. Men hon vågar väl inte? Är de snälla katterna? Jo, väldigt snälla. Har de såna race också? Att de springer och jagar varandra? Det har de inte riktigt fått utrymme för vi stänger dörrarna. Varför stänger ni dörrarna för dem? Därför att de pissade i min säng nu. Jag lät dem gå dit. Nej! Vad gör de det för? De har ju lådan. Ja, men kanske var det inte rensat så väl. Nej, hon har ju köpt så dyrt han nu. Ja, det har hon. Men hon är borta ibland också. Då är det inte alla. Är de gamla katterna? Nej. De är 5 år. Jag har mina, de är ju 6 månader. Och de har 23, vet du. Och så Nisse är 25 år, den gamla katten. Är det? Men nu har ju Jonas slutat göra oväsen där uppe. Det är lugnt med honom, va? Jag vet inte om det är han som... Jag tog reda på han det. Han donade ett tag med sin teknik, va? Han hade grejerna där. Ja, han har sån här... Han har bodybuilding. Bodybuilding. Gör han det? Han har gymmet. Där i rummet? Ja, jag har sagt att han, du får inte, han går ju ner halva... Jonas har ju gått ner. Ja, han ser jättefin ut. Snart borde han ju få en brud. Alltså du får några barnbarn. Ja, men han tycker inte att tjejerna, de är jobbiga säger han. Ja, men visst är de jobbiga, det är klart. Men man kan ju pumpa upp dem. Så är Micke, han gift sig på gamla dagar. Och fick massor med barn på köpet. Nu ska han ju få barnbarn också nu. Men det är inte dina, eller hur? Nej, men det räknas inte som det. Jag vet inte. Men Jonas skulle ju kunna få barnbarn. Ja, han är ju bara... Han är ju för 44, han är ju bara över 40. Har du någon ventilation i lägenheten? Ja. Men det har vi ju inte haft på fler. Nu ska de ju komma nu. Har de öppnat
uttaget i badrummet. Och så ja. Ska de borra i köket sen. Ska de? Nej, de har sagt att de ska inte göra det. På onsdag börjar de i 19. Jaså? Och borra. Det är därför de här påsarna som var utanför. Jag trodde att de skrev att de ska inte göra någonting mer. Jo, det kommer. För Anita har fått nu i 19 där. Då ska de börja och så ska de hålla på i 4 veckor. Jaha. Så du får låsa in katterna. Jaha. Så de inte smitter in genom de där hålen under köket och i badrummet sen. De kan försvinna in i huset. Okej. Sen de springer. Ja. Eller? Jaha. Ja. Så du bara håller på att jobba med det och får massa inkomster där? Jag har inga inkomster. Jag har bara otroligt arbete. Men det ger framgång faktiskt. Ja visst. Idag skrev jag ett order till Haninge kommuns ekonomiavdelning. Att de är nu i en förening. Att de är nu i en förening som vi har bildat, jag och Leif. Och de ska ta hand om sina medborgare. Det gör de inte. Istället för att använda falska pengar och lura oss i slavarbete. Att de ska nu, och vi ställer krav på dem nu. Och idag skickade jag till dem ett order om detta. Jaha, har du fått någon bekräftelse på det? Och de har ett möte 3:30 idag. Ja, de har och det är sagt att de måste läsa upp det för varandra. Men i varje fall, det har nog 35 personer som är de här ekonomerna. Lyssna på Haninge radion, har de alltid 4:00 på eftermiddagarna möten med Haninge kommun då. Alla får säga sitt då. Vad heter det din förening ska höra om? Östersjö Urfolksting. Östersjö? Östersjö? Urfolks. Ting. Då ska jag höra klockan. Jag har alltid Haninge radion på. Vad bra. Då kan du hålla ordning på det. Och har inte du Haninge radion? Så jag heter ju Vicka av Östersjövädret. Jaha. Och Leif av Östersjövädret. Det är två ett konungapar som skapar ordning. Och vi har etablerat våra egna pengar som heter World. Har ni många miljoner? Ja, vi har kvadriljon har skapat till hela världen. Och du har 143 miljarder. Men du får dem inte i handen innan du har signerat avtal med oss och lärt dig att använda dem. Innan jag kastar in handduken. Ja, precis. Att man dör. Precis. Och man måste lära upp sig hur man ska använda dem på vettigt sätt. Vem som helst ska inte få dem. Men alla har rätt att till detta. Alla de rika? Nej, alla 7 miljarder tar vi hand om. Men de har rätt att etablera sin makt bara där deras förfäder har varit urfolk. Så är det. Så några inkommande migranter har ingen rätt att bestämma här. Har inte? Inte i vår ordning. Om de kommer från ditt land, då får de inte bestämma dem. Men vårt Östersjöregion... Ja, sträcker inte det. Vi har ju åkt med käpp här överallt. Det är vår sjö, Östersjö. Vi är ju samma stora etnogenetiska familj. De har splittrat oss i olika länder. Det förändrar inte det. Vi bor ju runt samma sjö. Ja, just det. Vi är från vikingatiden. Vi är kingar, vikingar. Så är det. Så må gudarna vara med oss. Ja, visst. Kommer du in nu? Ja, när får du reda på det här då? Att du har fått order och allting då? Att du ska börja bearbeta det då? Vi får se. För jag fick ju honom som han är kommunens ekonomidirektör. Fick jag ju faktiskt, jag träffade honom en vecka sedan. Han är inte ny, Jörn Karlsson. Inte kommunchefen, han är ny. Men ekonomidirektören Jörn Karlsson, här är klar nu. Och i USAs register framstår han som kommunchef. Kan du tänka dig? Så det är mycket, mycket intressanta saker. Vad heter det, dina
Reijers äldsta vinna. Har du träffat henne? Va? Har du träffat Reijers äldsta vinna? Nej. Han som har vd för dig. Nej, det har jag inte. Men, ja just det, jag har träffat henne, just det, jag har en gång hälsat på henne, det har jag. Men varför har hon skyddad integritet för då? Nej men det kommer hon inte berätta till mig. Nej. Bara för att jag hälsar på henne. Alltså hon hälsar, hon pratar. Jag har hälsat på henne en gång. Och... Pratar hon svenska då? Oh ja, hon lät väldigt svensk. Gjorde hon det? Ja. Men varför är allting så hemligt då? Jo, men vi lever i ett dödssamhälle. Anita hade ju visning, vad heter hon? Hon som bodde förut. Hon hade visning på andra som skulle komma. Ja. Men då sa, vad heter hon i bostad? Nej. Men vi lever i en dödsläger. Det här är ett dödsläger. Och vi sitter i våra dödsceller. Och de här kokar oss. Ja. Och nu har de satt upp de här också. Vad då suttit? De här generatorer uppe på taken. Har de inte alltid suttit där? Nej. Nej. De där som Hesa Fredrik. Och på det huset är väldigt stor anläggning uppsatt. Ja, stora Hesa Fredrik. Och de håller på att starta en ny teknik som heter G5. För nu har de haft G3. Har du inte det på bilen G5? Nej, jag har G3 och G4 än så länge. Alltså. Men nu ska de hitta på G5 och då är hela frekvensen full av massa vågar som kokar oss. Så de har planerat att koka upp oss. Jaha. Så vi dör av. Jaha. Ska du inte ha den då? Kostar det en massa pengar att ha G5? Nej, men man kan ju stänga av det. Jaha. I mobilen. Men man kan inte stänga av dem där. Nej, det går ju inte. Inte. Okej, okay, Lilian. Har du satt där på nya huset? Har du träffat de nya hyresgästerna där nere? Nej, inte än. Men jag ska försöka få lägenheterna till mina döttrar i varje fall. Ja, vilken land kommer de ifrån då? Vem? Jag tänkte gå ner en dag och titta på namnskyltarna i porten. Om det... Ah, ja, det är väldigt värdefullt. Ja, precis. Ja, visst. De flyttar vi in nu i förra veckan, vecka 4. I första huset. Där, ja. Jag tänkte, ja, då får du gå och ha kampanj med ja, dem. Ja, är det? Precis. Ska de få lägenhet sina flickor? Ja, vi vet inte än. Det är därför vi håller på och arrangerar allt. Så det här tar slut. Det här. Att tre familjer bor i en lägenhet, det är helt vansinnigt. Va? Tre familjer? Ja. Det är jag, min Agnes man och Rut har nu en kille och allt. De ska ju ha egna liv, inte då ska de sitta på min hud. Och din Jonas ska få eget lägenhet. Jo, han vill ju bo i Stockholm City. Men står han i kö någonstans? Ja, han har ju stått i, ja, hur många år är det? Jättemånga år. Var? Men han är ju så kräsen och han vill ha i Storstockholm. Han står inte i Haninge bostäder? Jag vet inte, det tror jag inte. Han vill inte bo här ute på landet. Han vill ju bo nära Sumpan, vet du. Och sen in i Stockholm. Sumpan är Sundbyberg, va? Ja, mm. Han jobbar ju utåt där, va? Mm. Är det ju. Han är ju så jävla trött på de här tågen. Det är klart. Är det? De går ju bara en gång. Ska du in, eller? Ja. Ska du inte gå ut och handla? Nej. Och handla mat i dina... Jag måste prata med mina... Patienter? Med min arbetskraft. Ja. Men det ska inte du ha sån här... tjusig lägenhet här nere. Nej men skulle jag söka det skulle jag ju förlora den här. Ja, men... Den här är ju jättefin tycker jag. Om de renoverar någon gång. Härligt talat. Och de är ju så dyra där. Gud. Ja, gud. Det är 12,500 för en trea. Kan du tänka dig? Mycket. 12,500 för en trea. Just det, ja. Ha! Varför håller vi då? Ja. Vi bor ju så bra här igen. Eller hur?
Jag tycker att vi bor fantastiskt bra här. Jag tycker om den här bilden också. Mm, en vikingaskepp. Ja. Jag tänker att någon har satt upp det här. Och det... Vem tror jag har gjort den då? Står det ingen konstnär? Ja, det gör det här. Det står ingen namn här. Jo.